Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi ha någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag har gjort tidigare där jag jämför vilken shotgun som är bäst i varje säsong. Och nu är det ju ny säsong, eller ja, säsongen har varit ute ett tag nu. Men jag har inte gjort det denna säsongen än. Så jag ska alltså jämföra vilken shotgun som är bäst denna säsongen. Så kommentera gärna vilken ni tycker är bäst och vilken ni tror kommer vinna. Tumme upp om ni gillar det jag gör, subscribe på kanalen och använd jättegärna Creator Code Kebabbiteshoppen om ni vill supporta mig. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett, hej! Vet ni vad vi ska göra idag eller? Vi ska göra någonting riktigt roligt. Som vanligt. Ni vet att jag brukar göra sådana här varje gång i varje säsong. Vilken shotgun som är bäst, eller hur? Bara för att ta reda på vilken shotgun som faktiskt är bäst i varje säsong. Ni kan ju se här. Det här har jag gjort tidigare. Season 4, season 1. Jag vet inte vilken säsong det är, men ni ser ju hur många olika shotguns vi har haft under åren här. Men då är ju frågan nu, vilka shotguns finns det just nu? Reglerna är ju lätta. Jag kommer köra 4 games, då med 4 olika shotguns. Jag behöver få killen med shotgunen för det ska räknas som 1 poäng. Man får 1 poäng per kill. Och skulle jag vinna med något game så är det ju 5 extra poäng. Så att det är enkelt. Och då undrar jag här, vilken shotgun tror ni vinner? Kommer Havok vinna? Pump, aka Shark Tooth grejen, Maven eller Drum? Jag tror på Pump. Så vi kör. Vänta. Först och främst måste jag bara in och köpa ett nytt skin. Bara för att smäxa till lite. Så vi köper denna här. Ny pickaxe, ny glider. Kod kebab. 200 V-bucks. Det är Ria. Jag måste köpa det då. Den är fett snygg, eller? Hej, vad fan. Jag fick en gift där mitt i allt. Nej, jag fick en till gift mitt i allt. Wow. Ja, det var den jag skulle köpa. Nu kör vi då allihopa. Allihopa, är ni redo? Andra sidan, är ni klara? Alltså här kan jag ju få mycket poäng. Jag vill typ inte döda dem. Jag behöver en shotgun först. Okej, Maven är första shotgunen. En grå Maven. Det kan inte bli bättre. Då behöver jag få sista killen med den för det ska räknas. Alltså jag hör någonting som låter. Vad är det som låter? Där! En poäng till Maven. Har någon en dummare nu? Vi behöver ha en dummare. Vem är dummare egentligen? Åh, jäklar. Vem är dummare? Jag kommer ju aldrig komma ihåg den här poängledningen. Okej, vi chillar lite. We're chilling. 1-0-0-0 står det just nu. Det är 4 shotguns och den här har 1 poäng. Jag är ju glömsk så jag kommer ju glömma allt direkt. Det är därför jag behöver hjälp. Åh, nej. Åh, wow. Fy fan alltså. Jag undrar om det kan bli sämre än denna starten. Här och nu kan jag ju nästan konstatera att Maven är den sämsta shotgunen. Innan jag ens har kört med de andra. Okej, då kör vi här då. Game nummer 2. Där har vi en drumgun. Vad tycker ni? Får jag ändra mitt vapen tills jag hittar en annan shotgun eller? Alltså om jag skulle hitta en Havok här innan jag hinner döda någon och innan jag hinner få poäng. Får jag byta till den då? Jag menar, jag ska ju ändå köra med alla 4. Men om jag känner att jag hellre vill köra med en Havok. Det får jag inte. Nej, det känns lite rip. Det är bara om jag hittar samma shotgun som jag en gång har kört med då. Oj, denna shotgunen har vi missat. Den. Eller tycker ni inte den räknas som en shotgun? Den. Explosive. En sniper. Men det är ju ingen sniper. Här har vi första. Jag måste få det med denna. Tror du jag missar dig eller? Nej, det kan du fetglömma. Så, där har vi en kill. Nice. 1 poäng. Jag får ju inte byta till den nu såklart. Den där. Den är i nästa runda eller nästa. Men jag har en fråga till er. Vad tycker ni om min skin combo från skala 1-10? Kolla på den. Vad tycks? Är den nice? 68. Nu vill jag ju ta en här med shotgun. Kan du stanna eller? Kan du cykla eller? Där har vi en ny ledare. En ny i täten. Och det är drumgun som är i alla fall näst sämst som värst. Okej? Okay? Vi har alltså tagit en ny ledare. Drumgun. Det innebär ju att Mavok. Eller vänta. Havok. Eller vänta. Vilken vad hette den jag körde med först? Mavok. Mavok är sämst. Hittills. Det är jäkla namn de sätter på shotgunsen. Mavok och Haven. Oh, här har vi en. Alltså, vad är det här? Jag har ju för stor pickaxe. Alltså, jag har reaktioner som en gubbe. Nej, jag sköt mig själv. Fan, vad dåligt. Alltså det här var
Det här var så sjukt dåligt. Vad fan hände? Jag skjuter mig själv, fastnar i en grind, får reaktioner som en gubbjäkel. Nej, jag fattar inte. Det här är ju inte en legit jämförelse. Men dock säger de här de två sämsta shotgunsen, så det är lite legit ändå. Alltså, de tycker man är sämst overall, så att... Ja, vi får köra igen. Nytt game, nya möjligheter. Jag landar på ett ställe jag aldrig har landat på. Hittar ingenting. Maven, den är redan kört med. Den här är redan kört med, så det här gills inte. Vad är... Oh, jag vill typ inte döda han. Ge mig nu en pump eller havoc. Wow. Nej, ni dödar mig nej då. Fan, jag ville spara... Ja, där fick jag en kill. Där fick jag en kill allihopa, men det är bara en kill och inget annat. Det är ingenting som har något med poängen att göra. Hej, stör jag Troggen? Nu är du fan och pajar min tävling här. Stör jag Troggen då nu. Men vad fan. Han vill jag heller inte döda. Jag behöver hitta min shotgun. Var är alla shotguns? Hallå? Vad är det där? Det är Mavok. Nej, där har vi det. Så ja. Okej, vad står det nu? 1-2-0-0. Den här behöver jag. Duktigt. Så nice. Alltså nu snackar vi allihopa. Nu ska ni få se. Nu ska ni få se fully mats. Alltså det känns ju lite riggat att jag får så här bra med mats när jag har den bästa shotgunen. Det är nästan alltså så här doomed till att bli den bästa. Vad är det där? Det är en... Det var ju fan en bot. Sen när har de lagt upp bottar där? John Wick har vi här inne. Här nere har vi han någonstans. Jag hör han. Här. John Wick. Han har satt i shotgun. Där. Ett poäng. 1-2-1-1. Men alltså. Snälla nonsens. Den här ligger på en delad sista plats just nu. Okej. Okay. Alltså hur mycket skit är det här? Det här är helt sjukt. En. Alltså är det någon launch här eller vad håller de på med? Jag fattar inte detta stället. Finns det någon launch? Där är en launch, okej. Nu kör vi. Vi kör mot den här till att börja med. Free kill för det här är en pleb. Det här är en dunderpleb. Oh, jag måste få han med min shotgun. Det är viktigt. Så. 2-2. Han här ligger lika med... Vänta, vad ligger han lika med? Lika med drum, eller hur? Så denna drum är lika. 1-2-2-0. Just det. Så får jag en till kill med denna så är ju Mavok. Vad fan heter den? Havok. Är den bästa pumpen då just nu. Den var han inte med på va? Han är 2 HP. Där är han då. Där har vi ny ledare. En ny i täten. Havok är numera den bästa shotgunnen under Fortnite Season 3. 2. Vänta, vilken säsong är vi på? 3 eller 2? 3. Den bästa i Season 3. Chapter 4. Än så länge. Jag har ju fortfarande den andra kvar. Pumpen. Han hade ju en guldig pump. Så den hade jag egentligen velat ha nu. Den där. Men den får jag inte ta. För det är nästa runda. Men. Maven fortfarande sämst. Drumgun. Näst sämst och denna nu på bäst hittills. Nu hade jag ju velat gå och upgrada den här skiten. Vänta, finns det fortfarande Mythic, Mavok, Havok? Eller var det förra säsongen? Ja, den kan jag ta, tack. Den duger, okej? Okay, nu kör vi. Jäklar ska ni få se. Jag kan till och med dra dagens skämt, okej? Okay? Det var länge sedan med dagens skämt. Men det kommer inte så mycket dagens skämt för att alla skämt som folk skickar in har jag redan dragit. Så att de flesta skämten, jag ser alla skämt som alla skickar. Jag ser typ folk skicka så här, dag 1 av att skicka in dagens skämt. Dag 2 av att skicka in dagens skämt. Dag 3 av att skicka in dagens skämt. Och så är det samma skämt varje dag, men jag ser allihopa. Så att jag behöver nya skämt. Så drar jag inte skämtet så är det redan draget, eller så är det inte så roligt. Så ja, skicka in det på min Instagram och där heter jag Kebabs. Men dagens skämt är inskickat av Myal. Så Myal skriver så här: vad sa den ena tandpetaren till den andra? Någon som vet? Den sa: vi ses mellan tänderna. Tyckte ingen det var kul? Hallå?
ni kan väl låtsas tycka det är kul i alla fall. Kom igen nu, lite acting. Det var myal. Shoutout till alla myals. Har vi någon mer pleb jag kan döda eller? Bring me all the plebs. Ge mig alla plebs. Alltså visst har jag gjort såna här utmaningar med, fast med SMG och ARs och så. Det vanligaste är ju shotguns, men jag får mig gjort det med ARs också. Jag glömmer alltid de här jäkla augmentsen, för de är trash. Så jag skiter alltid i det. Men är dock inte trash. Här då. Trash. Okej. Okay. Här då. Jag tog fel. Wow, jag tog fel. Vad är allt folk? Fortnite har ju blivit dödare än fan. Det är 10 pers kvar. Jag hittar inte en enda kotte. Har jag bara gjort det med shotgun? Borde jag inte göra det på ARs med? AR och SMGs. Och se vilken som är bäst. Det är ju skitspännande, eller hur? Där har jag hittat en. Vi har så här, vi har så här. Vi har så här. Försöker teama med en. Ägd. Ägd, just det. You think you're the king? I'm the king! 4 poäng på Havoc. 1-2-4 står det nu alltså. Alltså var det där toxic eller? Jag vet inte ens om det var toxic. Tror ni han blev varje där precis? Alltså var det toxic eller inte? Lite toxic var det ju, okej. Okay. Förr i tiden så gick jag alltid runt och försökte teama med folk så här. Och så blev jag alltid arg på sådana som inte ville teama. Sådana som var tråkiga. Men nu är jag ju den tråkiga och döda folk som vill teama. Hur fan alltså. Nej, kom här då Raptor, jag ska ta dig. Och så drar vi. Vi hittar ju inget folk. Vad hände med Dynamic Storms egentligen? Stormarna skulle ju gå mycket snabbare ju mindre folk som var in-game. Det känns som vi inte kommer någonstans. Vad är det som ligger här då? Ooh, mamma mia. Inna du där det är. 8 pers kvar. Men fan jag får... Oh, nu är någon här. Kom här nu då. Kom här Raptor, nu kör vi. Han kan inte träffa oss. Han kan inte träffa oss. Det finns inte en chans i världen. Han kommer till... Nej, nu är vi inringade här. Raptor. Du ska inte paja väggen, Raptor. Nu kör vi. Wow, han träffar mig. Han träffar mig. Vi poppar den så. Och så kör vi. Han är nere. Men va? 40. KB Sweat. Cracked. Nu tar jag hans vägg. Jag har hans tak. Jag har taket. Kolla här nu. Rakt i facet. Där har vi han. Boja betong. Let's go. Jag får inte ta upp kronan för det säsongchallenge. Hur mycket poäng? Hur mycket poäng har Havoken nu? Oj. Oj, det går för snabbt. Jag editar så jäkla fort så det går så jäkla fort. Achilles häl, träff. Och nu då? Rakt i facet. Han är död. Boja. Hur mycket poäng? Är det 6 poäng eller? Jäklar, jag är on fire. Oh shit, så kommer jag ner här. Skulle haft min raptor. Sås på perran. 6 poäng. Så vad tar denna stormen? Han tar en. Just det, 6 poäng och det kan bli 5 extra poäng om jag vinner. Just det. Så den här stormen, varför tog jag inte upp den här shagkanonen? Så, Kebby the Great är alltså inne. Letar efter mitt nästa, min nästa kill. Fan! Hur kunde det gått så här bra just nu? Det här har blivit bättre eller? Nu skjuter de på mig. Jag har inte ens 100 HP. Jag kollar nu här. Ska han sitta och campa i torn? Fy fan vad lugigt. Alltså vem sitter och campa i torn 2023? Ha? Ja, man kan göra quad edits. Som jag kan. Oh. Bad aim. Måste ta med shotgunen. Död. Så. Okej, poängställningen. Hur ser det ut? Kebab on top. 7 poäng. 7 poäng till Havoc. Alltså 1-2-7. Alltså vad är allt folk? I vanliga fall är det jag som brukar gå runt och campa. Här har vi en. Åh, det laggade. Åh! Ja, när det väl gäller, då sitter de rakt i facet.
Säg det allihopa. Har vi 8 poäng nu eller? Jag får inte ta upp kronan. För det är min säsongchallenge. 8 poäng, 2 pass kvar. Åh, jäklar. Satan i goten. Men vad är han då? Wow, han sitter alltså bakom mig. Fan, jag behöver typ rutta in. Jag kan inte tanka stormen alltså. Stormen är ju trash. Vänta, om inte jag har movement. Oh, jag tänkte säga om inte jag har movement. Har de movement då? Alltså, du har 1 HP brush. Då går vi ta han nu då. Där! Så mycket poäng. Där har vi winnen. 5 poäng extra till Havoc. Vänta. Så 9. Den sista fick jag inte Havoc kill. Det var ju storm damage jag fick han. Så den räknas inte. Men 9 plus 5. Så 14 poäng. Eller hur? Eller? Visst är det 14? 14. Så nu står det 1 poäng till Maven. 2 poäng till Drum. 14 poäng till Havoc. Och då är det Pump är kvar. Så då kör vi. Fjärde och sista gamet. Jag behöver spas. Fan, dumma störiga troggen. Där är en spas. Oh my god, jag behöver en nyckel. Störiga troggen, om du nu en gång för en gångs skull är en snäll trogg, kom hit med en nyckel. Tror ni troggen kommer med en nyckel eller? Tror du den störiga troggen kan göra det eller? Eller är han en griefer? Han kommer ju vara en griefer. Jag behöver ju verkligen den shotgunen. Det är den sista jag behöver. Den sista jag behöver, sen är vi Gucci. Nej, jag kommer ju aldrig hitta det. Varför är det alltså? När man väl behöver nycklar, då hittar man alla nycklar. När man inte behöver nycklar, då hittar man det. Hallå? Nyckel found. Okej, allihopa. Nu är det dags. Nu är det andra bullar här. Det är andra bullar här nu. Det här kan bli vinnande koncept. Oj, då har vi mer sådana. Fan, då kanske det är lätt att hitta de där shagsplasherna. När man är som mest hypad på att köpa en nyckel. Luska. Alltså, har troggen snutt den här lådan nu? Där har vi den. Späs, det är det sista. Okej, allihopa. Då kör vi då. Sanningens ögonblick. Har jag några K-believers med mig? Har vi några pump-believers? Späs-believers? Oj. Nu är det 2 pers här. Och det är många pers här nu. Jag vill ju ha en här. Han är inte där inne. Okej, vad är han då? Fan är de? Jag har typ inga mats. Här är typ 100 pers. Här kan jag skaffa fett mycket. Där har vi 1 poäng. 1 poäng till Spass. Okej, han ligger på delad sista plats. Delad sista plats. Oj. Kommer någon ihåg poängen? Oj, missa. Nej, alltså min mobil låg i vägen. Jag lovar. När jag skulle ändra musens vinkel så stötte jag mot mobilen. Alltså, det är på riktigt. Jag stötte mot mobilen, ni såg det. Jag kunde inte dra ut min sväng. Jag skyller på att den låg i vägen. Det är sant. Men rules are rules. Så, denna säsongens vinnare är alltså Havoc. Havoc vinner med 14 poäng mot, ja det här är helt sjukt, mot Drumgun på 2 poäng och Pump på 1 och Maven på 1. Nej, jag vet inte fan vad som hände med de andra 3 shotgunsen, men det var 1 respektive 2 poäng på alla. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det där är ju helt i brutal utklassning av Havoc. Men jag håller faktiskt med, Havoc är ju bättre. Det låter ju nästan som detta var riggat, men det var det ju inte, eller? Det var inte riggat. Det blev bara ett bättre game med Havoc helt enkelt. Men, nu vet ni det, denna säsongen så är det Havoc som gäller. Så fortsätt använd Havoc. Grattis till er som sa Havoc. Men tumme upp om ni ser detta på YouTube. Subscriba på kanalen om ni inte gjort det. Och använd jättegärna crate code kebab i kroppen. Så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.